Betygsfrågan ska debatteras här nu i studion. Gymnasieminister Anna Ekström och Liberalernas partiledare Jan Björklund och Helena Gissén. Välkomna hit båda två. Tack så mycket. Ingrid, som vi hörde här, hon tvingades ge upp sina läkardrömmar. Vad tänker du när du hör hennes historia? Ja, det här inslaget visar ju tydligt att vårt system är kursbetyg, där man får betyg på varje kurs och där en avslutad kurs i ettan eller tvåan i gymnasiet faktiskt kan följa med eleven hela livet. Det är inte ett bra system. Det är bättre, tycker jag, med ett system där man tar hänsyn till hela kunskaperna, allt eleven lär sig i gymnasiet. Och därför ska vi sätta igång med en stor utredning för att gå över till ämnesbetyg. Det här är ju ditt betygssystem, Jan Björklund, då, som tidigare utbildningsminister, som nu får stenhård kritik. Vad vill du säga till Ingrid? Till att börja med så är vi var överens 2011 över blockgränsen, och vi är överens om att göra också förändringar och justeringar. Det nya systemet är bättre än det gamla, men det behövs justeringar. Ja, det är klart man tycker det för Ingrid är det här besvikelse, det är ju lätt att förstå. Det är klart, väljer man att gå, men sen är det så, går man det naturvetenskapliga programmet på gymnasiet, det är det absolut mest krävande, om man har själva ambitionen av högsta betyg i allt. Ja, då lägger man sig själv mycket hög ambition, och så lyckades inte det. Och det var för Ingrid är det en besvikelse, såklart. Men det är klart att man har höga målsättningar, man når dem inte alltid fullt ut. Det går ju för Ingrid om hon vill att tenta upp betyget om hon vill. Och men då du har ju tidigare raljerat över det här talet om stress du har skrivit i sociala medier. Mm. Till exempel Anna Ekström ville minska antalet nationella prov. Farligt, kraven sänks i skolan. Prov tas bort på gymnasiet. Elever anses stressade inom citationstecken. Alltså, menar du med det då att elever inte är stressade? Det finns absolut en grupp som är det. Men att generellt börja sänka kraven i svensk skola tror jag är fel väg att gå. När regeringen vill halvera de nationella proven för alla elever på gymnasiet, så tror jag det är helt fel väg att gå. De nationella proven är väldigt viktiga för att upprätthålla en nationell likvärdighet. Vi ska inte sänka kraven. Däremot så är det så, tror jag. Man ska, det finns en grupp elever, och det är ofta mycket ambitiösa flickor som, ja, precis, man vill ha högsta betyg, man går de svåraste kurserna, väljer dem, och sen har man ofta också omfattande fritidsaktiviteter. Och utöver det så finns det i samhället både skönhetsideal och man har sociala medier. Man ska säga, nu hade ju hon inga fritidsaktiviteter alls, utan hon gav ju helt upp det. Ja, men det, och, ja, att skolan går, före fritidsaktiviteterna, ja. Det är ju rimligt om man väljer en sån tuff linje. Är det inte så, Anna Ekström, faktiskt, att vill man bli läkare så får man räkna med att det är väldigt mycket hårt arbete, och att det faktiskt kanske egentligen är så att många elever borde stressa mer, jobba mer med skolan? Man ska jobba hårt i skolan, och många utbildningar i svensk gymnasieskola kräver goda kunskaper och hårt arbete. Och det är för att det behövs sen när man kommer vidare till högre utbildning eller till arbete. Men självklart ska man inte plugga så mycket så att man blir sjuk. Det är ett underbetyg åt svensk skola. Det ska gå att klara både skolan och faktiskt behålla sin hälsa. Och den starkt ökande psykiska ohälsan bland svenska gymnasieelever, inte minst flickor, den tycker jag den inger verkligen oro. Jag tycker att det är viktigt som ung människa att känna också att det ska gå fler tåg. För Ingrid så tycker jag att det kan vara bra att veta att man kan ju skriva högskoleprovet, och på flera av våra läkarutbildningar så finns det ett lokalt intag som gör att man kan komma in också via intervjuer. Det ska inte vara kört.